Hanna, först och främst, funkar det att jag sitter här? Eller blir det typ irriterande moment när det speglas så där i tavlan? Jag vet inte. Idag är det i alla fall dags för en ny frågestund! Yay! Det är typ min favoritvideo, så alltså kolla på. Och jag skrev ju så här på Instagram liksom, helst inga favoritfärgfrågor utan mer typ, har du legat med en fordonare? Alltså jag ville ha lite mer action. Så vi får se vad vi hittar här i. Vem är din favorit-youtuber? Alltså då skulle jag nog säga Amanda Ensing. Hon är den vackraste creation, kreatur. Nej, inte ett taskigt ord. Hon är en varelse, det var det. Hon är en så vacker varelse och hon är så söt och liksom, hennes sminkningar, alltså jag vill bara vara henne. Och sen verkar hon ändå ha hjärtat och hjärnan på rätt ställe. Så jag skulle nog säga Amanda Ensing. Vilken är den värsta inredningsstilen? Jag vet. Man kan ju börja med att säga man cave. Alltså det känns, det är oftast åt helvete. Ni vet, det är mörkt och dystert och de bara köpt någon fucking soffa och nej, nej, nej. Det blir aldrig bra. Jag har aldrig sett någon karl som har lyckats. Men annars en inredningsstil jag skulle säga väldigt svårt för. Det är shabby chic-stilen. Och det var ju liksom inte länge sedan det var trendigt. Och jag ska inte säga att inte jag hakade på den stilen, utan det gjorde man. Alltså jag kommer ihåg typ jag och mamma när vi renoverade köket. Okej, nu börjar det här vara ganska länge sedan. Men i alla fall då får vi och köpte shabby chic hela tiden. Ni vet, nej det är sånt jag klarar inte av det. Jag skulle hellre ha pesten i princip än om någon skulle säga till mig bara du måste ha shabby chic stilen. Och när det är så här skitmycket tjoller och proller och hoarder varning, det klarar jag inte av. Fuck, marry, kill med deltagarna i Robinson. Okej, alltså jag skulle säga Mary, då blir det nog, men vad fan heter han? Hasse, finns någon som heter Hasse? Nej men gud ändå, ni vet han som är polis och typ vinner alla tävlingar och sen bara, åh gud förlåt för att jag vann liksom. Han verkar så jävla änglalik. Det är ju inte ofta man sett en kar med sådär mycket hjärta och själ. Så han skulle jag gifta mig med. Och så såhär polis, bara, åh sexy, han bojer. Nej men, jag lyssnar alltid på Snutsnack-podden. Och då känner jag varje gång att jag blev kär i en polis. Och sist alltså, jag måste lyssna på senaste avsnittet med Jenny. Jag börjar bara grina när jag tänker på det. Alltså Jenny är den mest fantastiska människan. Oj, det här vart en hyllning till Jenny. Tips på podd vart det nu också. Gud, jag är sämst på det här med röda tråden. Alltså det sa till och med läraren till mig i förskolan. När jag ser min första saga. Hon bara, du glömde då den röda tråden, Sandris. Jag bara, va? Så ja, jag har problem med det där. Men okej, vänta nu, Henke var inte en annan. Och sen var det då fuck. Och då tänkte jag väl först bara, ja men Pascal, alltså han är ändå snygg. Men alltså skulle man klara av när man, ja jag är ju bäst i sängen också. Och liksom min snopp är den finaste snoppen. Man bara, alltså snälla någon, håll igen käften. Man får ju kanske då en bindel på munnen i sådana fall. Men annars vet jag, nej jag måste välja han känner jag. Kill, den skulle jag säga, den är enkel. Jan. Alltså herre. Jag vet inte om jag behöver säga det mer. Om du måste välja en youtuber att ha ett förhållande med, vem skulle det vara? Oj, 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 oj. Inför vad dum, det känns inte som att det är så många normala karar på tuben. Jag känner väl inte riktigt att det är någon som har en humor. Och för mig är det alltså det absolut viktigaste. Har man inte en humor, ja men då är det stora problem alltså. Men alltså sen kollar jag typ inte på någon kille på YouTube. Det är ju mest tjejer och makeup jag gillar att kolla på och ibland lite knarkdokumentärer. Men så, nej jag kan fan inte svara på den för det är ju ändå killar jag är intresserad av. Annars skulle jag valt Amanda Ensing. Oh my god, my sweetheart baby. Topp tre värsta sexscenarion du upplevt. Och alltså jag vet inte om ni någonsin har tänkt på det här. Men har ni någonsin hört mig prata sex? Nej. Alltså jag vet inte vad det är, men det är, alltså jag kan inte prata om det. Jag får panik. Jag vet inte, alltså jag är som inte bryd när det kommer till något annat. Men just sexuella grejer alltså. Men vad var det nu, det mest värsta sexscenarion? Jag kan säga en grej. Det här är väl inget, alltså vi hade inte sex. Men vi kanske då hånglade. Åh nej, så ser jag mig fan generad när jag pratar om det här. Jag hånglade med en kille som jag, alltså han var den snyggaste killen jag visste. I många, många, många år. Och en gång då gick vi då hem tillsammans. Ja, vad var det? En oktoberkväll, jag kommer, han hade ingen jacka. Jag bara, gud, har inte en jacka? Oj, ja. Och sen då gick vi hem till han, jag tror han bodde hemma. Och sen kommer hans typ på G-tjej. Då, jag typ så här, alltså jag drog täcket över och gömde mig under täcket. Och hon satte sig på golvet. Typ, varför gör du alltid så här?
Hans, vi säger att han hette Hans. Men det är ju alltid så här, Hans. Och jag bara, alltså jag är dum, förstår ni? Alltså panik, och jag ville inte avslöja min identitet. Och därför låg jag kvar där under täcket och bara låtsas ingenting. Alltså det var så hemskt. Och jag väntade ju på, jag tänkte bara, jag får ligga här under täcket tills människan drar. Men det gick timmar. Och jag tror att den här karen då, Hans, somnade. Och kvinnan satt kvar på golvet. Och jag låg där och bara, hur i helvete ska jag ta mig ur den situationen? Men till slut, alltså jag tror jag bara ställde mig upp och drog. Klampade ut, jag tror jag gick i sockar ner till busstation. Tog den tidigaste 05:23. Jag hade en sån jävus högklack, bara nej men det här går inte. Walk of shame. Hoppa på bussen 05:23, bara hejsan, ett barn till Ursviken. Nej så det var, alltså det var ju inte någon toppkväll. Vad har du för framtidsplaner? Du ville flytta till Stockholm va? Och jag kommer ihåg att jag hade en period där jag bara fuck allt, jag flyttar till Stockholm! But det är the place to be for me. Men jag tror jag har insett att nej. Nej men alltså, jag tror inte jag är någon stockholmare. Men det var ju som under en period när jag hade några polare. Om ni hängde med på den tiden. Men nu känner jag att jag skulle aldrig vilja flytta ifrån mina polare. Jag har min mor, min syster och min baby. Och han ligger i knät. Ja, du hörde mamma prata om det. Det kanske vore en annan grej om jag kände folk i Stockholm. Eller kanske kände att åh, jag vill gå på alla event. Men nu känner jag mer bara... Det är ganska skönt att alltid ha någonting att skylla på. Bara, alltså vet ni vad? Nej men jag kan inte komma. Jag är ju kvar här i Norrland. Men jag har väl känt kanske att jag inte passar in, helt enkelt. Så enkelt är det. Jag känner mig lite som en hillbilly och bara... Nej men som jag känner nu så har jag lagt ner Stockholmsplanerna. Det vore ju kul om det fanns någon mer klubb här uppe bara. Så framtidsplaner just nu, jag säger väl så här, fråga inte. Panikråder. Kanske köpa några mer djur. Gillar du politik och kommer du rösta i valet? Alltså, jag ska, alltså det är nästan pinsamt, jag är så jävligt dåligt insatt. Men jag tänker att det där måste man ju ta tag i. Man har ju en chans att rösta för sitt land och rike. Så jag tänker att jag ska ta tag i det där, men... Eller så kan ni bara säga vad jag ska rösta på. Nej men ja, alltså det är inte mitt största intresse, jag läser ju hellre på om hudvård. Ja, eller så kan vi fråga sin mamma, hon kan allt. Om du kunde hoppa ner i en pool fylld med vad som helst, vad hade det varit? Antingen MacFix Plus. Ja men då känner jag mig som hemma och jag blir som liksom, tänk hela kroppen blir fixplassad. Det vore fantastiskt. Eller ni vet den här Baileys. Iced coffee. Den här lilla burken som man kan köpa på bolaget. Har ni smakat den än? Alltså det är nästan så att jag är konstant sugen på en Baileys iced coffee. Så tänk en hel pool. Bara suga runt där med sugröret. Living the life. Det hade varit kul. Har du haft ett one night stand någon gång? Jajamensan. Ser ni framför er, Sandris? Nej, snälla, kolla inte! Jag kan inte tänka mig något värre än att gå hem med en okänd man. Nej, men alltså, jag får gå... Det ställs upp håret på armarna. Gud, så hemskt! När känner du dig som sexigast? Gud, vad det har varit mycket sexuellt här, I don't like. Jag tror jag aldrig har känt mig sexig. Alltså, aldrig någonsin. Jag har alltid liksom varit osäker på mitt utseende och räknar med att jag alltid kommer vara det. Sad but true. Har du någon gång brutit mot lagen? Åh, mina vänner, om ni bara visste. Jo, men då har jag det. Och det är ju bara vissa preskriberade grejer man vågar snacka om. Men alltså, låter typ som att jag har mördat någon nu. För alltså, det har jag ju inte. Men jag, ni vet, jag körde i bil så här utan körkort och totalt utan kunskap. Ni vet, man körde full, moppe, inte bil. Tack och lov för det. Och ni vet, cykla utan hjälm, man kanske har kissat ut den någon gång. Så det är några grejer ändå. Men jag har aldrig blivit dömd för någonting. Hej alla, poliserna! Det är preskriberat nu. Jag är en väldigt skötsam kvinna, jag tog körkort. Dagen efter jag fyllde 18 faktiskt. Första försöket, både på teori och uppkörning. En fantastisk förare har ni här. Nej gud, jag suger på bil. Om du bara fick använda en sminkprodukt livet ut, vad skulle det vara? Antingen skulle jag säga ögonbrynspenna eller Mary Luminizer. Highlighter, ni vet. Bara man tar på lite highlighter, ja men då känns livet enklare. Man känns det fin, det är liksom, alltså man får ju som en helt annan benstruktur bara man tar på highlighter. Ja men det framhäv kinbenen och nosen och, alltså jag tror fan jag säger highlighter. Och jag tyckte det är så fint, ni vet, bara man har en återfuktad hud och sen tar på highlighter. Och jag fick förresten många frågor om hudvårdsrutin. Och jag tänker att jag ska göra en uppdaterad sån snarast. Det känns som att jag hittar hem i hudvården. Om du bara fick välja en kräm, serum, olja eller annan grej som återfuktar facet, vad skulle du välja då? Och jag ska visa här.
Kommer du ha så här söta fötter? Jättefin. Då skulle det nog vara det här som jag visade typ nyss i en vlogg. Och det är Swiss Clinic Face Serum. Jag kan länka det i beskrivningen för jag känner att det här är det som har gjort mest skillnad på mitt ansikte. Den innehåller, alltså den absolut viktigaste ingrediensen skulle jag säga. Hyaluronsyra. Okej, jag vet inte riktigt om det uttalas så. Ja men gå ner då. Det här är alltså 5 koncentrerade hyaluronsyror. Och hyaluronsyra är egentligen inte en syra som man kan tro, utan det är ju någonting som vi då har egentligen i vårat ansikte. Jag tror det var så här. Gud, jag har lyssnat på så mycket, ni vet, poddar och sånt där. Och det här hyaluronet, åh gud, måste jag säga det ordet en gång till. Det gör så att man kan bevara fukt i ansiktet. Och det är det jag känner, alltså det är ju det absolut viktigaste. Spelar väl ingen roll kanske då hur mycket man än smackar på, om det inte finns någonting som kan hålla kvar det. Jag har upplevt sån stor skillnad med det här och alltså det är ju det absolut viktigaste. Återfukta, återfukta, fukt, fukt. Fukt. Och jag ångrar så mycket i mitt liv. Ni vet i ungdomen, man fick finnar. Man trodde att, oh shit, jag har finhy. Då köper man finmedel på finmedel. Torkar ut och torkar ut en sin stackars ansikte. Och det blir bara värre och värre. Alltså det är en ond cirkel. Jag skulle säga att alla behöver fukt. Alla behöver hyaluronsyra. Och det känns inte jätteenkelt att hitta. Jag har typ sett det här serumet och ett från Paula's Choice. Och sen hörde jag talas om ett ansiktsvatten. Alltså jag kommer inte ihåg var jag hörde det eller vad det heter. Så om de vet det, säg det till mig. Ja, ah, sorry, det var mitt långa svar. Hade du epa? Var det många som undrar över. Det var ju en dröm, men jag fick aldrig en epa. Jag hade en kille som hade en epa en gång. Men ja, ah, nej, just nu kände jag att jag skulle hellre avlida än sätta mig i en epa. Hej på dig, kan du göra en video som musik? För jag gillar dig så mycket, jag älskar dig så mycket. Du är den bästa video, kan du göra videos om musik? Att du sjunger typ. Nej, alltså jag har ingen vidare sångröst. Så att ingen musikvideos. Men tack så mycket för de fina orden. Ska du på brännbollsyran i år? Och alltså jag tror inte. Sist jag var där, alltså det var verkligen skitroligt. Men det roligaste var ju förfesten. Jag och Fanny åkte ju dit. Och sen så hade jag skrivit med en tjej som, alltså vi kände inte varandra. Utan, alltså hon började typ läsa min blogg. För att hon typ var på G med ett av mina ex som, alltså ja, okej, lång historia. Vi förfestade i alla fall de här tjejerna och alltså det var så roligt. Vi klickade direkt och jag kände, alltså det är inte ofta man känner så att man klickar med någon dir. Så det var ju det roligaste med hela kvällen. Men sen då, själva yran, alltså det kändes lite, det vart lite grisigt. Och det vart lite too much. Så jag tror inte vi kommer åka dit i år, tyvärr. Men jag såg att Cherry ska uppträda. Cherry, ja, kanske man måste dit ändå. Vi får se, men jag tror inte det. Vad hade du valt med att inte få fixa håret på 2 månader? Alltså ingen frisör, inte tvättare. Eller inte få städa lägenheten på 2 månader. Och, alltså det måste jag ändå säga ganska enkelt. Fuck håret, bara det ser bra ut i lägenheten. Lägenheten måste vara städad, annars får jag psykos. Har du legat med en fordonare? Tyvärr. Och då kan vi ta nästa fråga här. Vad är en fordonare? En fordonare är alltså en kille som går fordonslinjen på gymnasiet. Oftast skitiga naglar, en skruttig keps och arbetskläder. Skor med stålhätta, också mycket vanligt. Vad mer ska man säga? De kör ofta surmärsa. De super ofta mycket. Det här var alltså mina egna erfarenheter. Det finns säkert jättefina fordonskillar där ute. Men ska man dra alla över den där kammen? Eller är det kanten? Sorry. Kan du inte starta en podd? Alltså det vill jag ju verkligen. Jag tänker att det skulle vara skitkul. Och det känns som att, jo men då kanske man skulle prata om ämnen som ni aldrig har hört mig prata om förut. Och jag har ju som fått med Nasanin på det här. Men nu känns det som att alla startar en podd. Jag vet inte, skulle det bara bli så här bara en i mängden och... Jag vet inte om man kanske avvaktar lite grann eller vad säger ni? Det är ju ändå upp till er lite grann känner jag. Men det är ju så här mitt favoritmedie. Jag älskar ju poddar. Det är det bästa jag vet. Så det skulle vara sjukt kul att ha en podd, men det är ju det här med tekniken också. Ja, vi får se hur det blir. Och jag blir så helt överväldigad av alla grattis jag har fått idag. För faktiskt när jag spelade in det här, it's my birthday, 25 år, helvete, vars är botoxen? Så jag måste ju passa på att tacka så jättemycket till alla som grattar mig. Det är väl med gamhjärtat. Planerna för dagen, på min 25-årsdag, jag ska på ÖB. Vad gjorde du när du fyllde 25? Jo, men jag får på ÖB. Ja. Som egen företagare och som influencer, har du haft en tanke på vad du skulle tänka dig att arbeta med om det skitser? Ja, alltså jag känner att man alltid har en tanke i bakhuvudet, liksom bara, hur länge kan man göra det här? För man fattar ju att det kanske inte är en, alltså, långsiktig
plan i livet. Jag kan ju inte sitta här när jag är 52, liksom. Makeup tutorials på ett skrynkligt ögonlock. Jag tänker, jag har väl sagt det förut att alltså jag vill typ bli lite en Lisbeth Salander, ni vet, datahacker och göra olagliga överföringar. Nej, I wish. Vad ska man annars göra? Sälja något på darknet känns som enkelt. Nej, jag skojar. Nej. Nej, jag kan inte komma med något seriöst svar just nu. Jag kan återkomma om jag liksom, vad jag ska bli renskötare. Bara det är bara jag och renarna. Och tvättar dem, eller vad gör man med dem? Vallar dem. Jag och Viggo vallar renar ute i naturen. Där har vi en plan. Berätta om din senaste kanon i arslet fylla. Bra uttryck. Och jag måste säga att det var herrans massa år sedan. För man har ju verkligen lärt sig att hantera alkohol. Jag skulle aldrig dricka så mycket att jag typ är helt borta. Nej för fan, jag är 25 år nu. Vuxen, ansvarstagande. Men alltså det senaste jag kan komma ihåg, alltså det måste i princip vara min värsta. Ja det var, man köpte väl det vanliga. Och det var typ, kan köpa 7 av 10 sidor. Vi berättade att vi hade en skolvikarie som köpte ut åt oss. Trevlig kar. Ja men jag tror väl jag harva i mig det där då. Alltså jag drack ju inte en 7 av 10 sidor själv. Men stor del skrejsa. För jag kommer ihåg att jag vaknade så här typ ändå typ klockan 7. Och bara, alltså jag minns ingenting. Noll. Jag vet, alltså, och sen var jag typ fortfarande full. Så jag, vet, jag ringde en kompis bara, alltså vad hände? For vi ut eller? Vad gjorde vi? Hon bara, hallå? Hon bara, ja, så vi var på Olles. Jag bara, va? Alltså noll minne. Och de sa ju att jag hade suttit på Olles typ så här. Och jag tror att ordningsvakterna hade bara, hur är det med den där varelsen egentligen? Så jag tror att polarna ringde en killpolare som fick skjutsa hem. Ja, det är fan läskigt vad alkohol kan göra med en. Alltså noll minne. Fattar ni, jag har varit på krogen och vet inte ens om det. Alltså sånt får bara inte hända. Kan du ha en fanträff på Olles i Luleå? Typ säga vilket bord du sitter vid så kan man komma och ta en drink med dig. Alltså jag har ju inte ofta vägarna förbi Luleå. Men ja, kanske någon gång Luleåkalaset. Kom det någon bra artist dit? Alltså det ska bli så jävla kul med sommar. Speciellt stadsfesten. Alltså jag tror det ska komma ganska bra artister i år. För annars har det alltid varit bara E-Type. Varje år bara E-Type. Jeho! Men nu, jag trodde att det var Rita Ora. Jag vet inte vad hon har för låt, men det är som ändå ett namn man känner igen. Men alltså vem ringer mig nu? Jag har alltid på månen. Så kom det inte upptaget ton då? Eller det kanske blir, om jag är på mobilen kanske det inte blir det. Nej, fuck. He bort. Nej men alltså jag börjar med att alltid ha på månen. Det, alltså det är ändå ingen person som ringer mig som jag behöver prata med. Polar och sådär, ja men då mässar man. Samma med familjen. Så vem är det då som ringer? Ingen aning. Låt mig vara måne liksom. Alltså då har du ringt 4 okända nummer på rad. Alltså igår, då var det en som ringde mig som hade exakt samma telefonnummer som mig förutom en siffra. Jag tänker att vad vill den här människan? Alltså det känns ju som att det måste vara någonting. Bara, det är någon som hela tiden försöker ringa mig som tror att det är till dig. Typ något sånt tänker jag ju. Varför är det annars en med exakt lika telefonnummer som ringer till mig? Panik, jag fick aldrig veta. Alltså skicka ett sms please. Så jag kan dissa det. Men okej, nu tror jag att det får vara nog för idag. Men det var jättekul att svara på era frågor. Och jag tänker ifall ni har några fler så kan ni typ ställa dem under den här videon. Så kan jag som bara, ja nu är det dags för en ny. Då kan jag liksom gå in här och bara, vad undrar ni älskade vänner? Men då var det allt för mig idag. Vi ses snart igen. Love you. Skål. Såg ni förresten min födelsedagssminkning? Jo, jag tror att jag ska ha den här sminkningen på min fest. Att den ändå är väldigt ljus i Globen, men sen då glittret som gör det som lite mer glam. Du märks att det var länge sedan jag pratade med en människa. Därför sitter jag här och babblar nonstop. Men okej, vi ses. Hejdå!